Tack Elinor, och jag säger hej till dig Eva. Hej! Jättekul att prata med dig och välkommen till Jeeves Online Experience. Stort tack! Kan inte du berätta lite vilka Climber är och vad ni gör? Absolut. Climber är en konsultbolag som jobbar med business intelligence. Det betyder att vi bygger beslutsstödslösningar på Clicks plattform åt våra kunder. Det vill säga tillvaratar deras data och försöker bygga en bra lösning på det. Jättekul, och vi är ju såklart jätteglada att ha det här nya samarbetet med er. Och även om det är fortfarande rätt så nytt så har det ju varit en period nu där det har varit ganska intensivt där vi har jobbat tätt ihop och se till att vi får upp det bästa erbjudandet för våra gemensamma kunder. Och i den resan har ju vi lärt känna er på Climber en hel del och har förstått och till och med kanske anammat ert motto om det här med att fatta ett beslut så krävs intuition, men för att fatta rätt beslut så krävs fakta. Kan du förklara lite och utveckla lite vad vi menar när vi säger så? Absolut, och det är ju så, man behöver båda. Intuitionen är din kunskap om ditt bolag och den historien du har. Faktan, den hittar vi i bolagets data. Och datan kommer ju produceras i processer som bolaget har. Och vårt mål är ju att ta tillvara på den datan, samla ihop den till en gemensam plattform där alla tittar på samma data på ett gemensamt sätt och kan på så sätt ta bättre beslut. Och när det kommer till då att få till det här datat så behöver man ju verktyg och sen så behöver man ju självklart ingå i ett projekt för att se till att man får igång det här. I vilken ände skulle du rekommendera att man börjar? Ja, det där kan ju också se lite olika ut som det alltid gör. Men någonting som är gemensamt är ju ändå första delen och det man antingen har gjort precis innan eller startar projektet med. Och det är ju titta över sina affärsprocesser och titta på vilka är nyckelprocesserna, vilka är det som faktiskt driver vår verksamhet framåt och vad har vi för datapunkter kring de här. När man har det på plats, då är det dags att börja bygga själva BI-lösningen. Och då skulle jag börja någonstans där vi har bra data, ett stort behov för att få ut en bra effekt och få ett förtroende för verktyget. Och just det här med förtroende för verktyget, hur vet man att man har ett bra BI-verktyg? Ja, det är också en bra fråga, för det är ju inte bara verktyget, det är väl egentligen en hel BI-implementation. Och man vet att man har en bra lösning, det är ju när man får mer nytta än vad det faktiskt har kostat. Men självklart så är verktyget en del av det och då ska man väl egentligen fundera kring vad man ska titta på när man väljer ett verktyg. Och det är ju saker som att fundera kring liksom, vilka kriterier som är det snabb implementation, vad för typ av användare, vad är det för analys, ska det vara enkelt att använda för användare, administratörer, vad får det för total cost of ownership i slutändan. Och ni lika så, vi på Jeeves har ju valt att jobba specifikt med Click och deras produkter, även fast det finns många olika aktörer på marknaden. Och vi har ju dessutom gått in lite mer på det här med ClickSense, deras lite nyare produkt. Varför skulle man välja just den? Varför är ClickSense så bra? Ja, men ClickSense har ju en sak som är väldigt unikt till just den produkten och det är deras associativa motor. De pratar om någonting som heter green, white and grey. Och vad det egentligen går ut på är att det gröna är det urvalet som man gör, det man faktiskt analyserar. Det vita är den datan som associerar till det urvalet. Men sen så har vi också det grå som visar sig, vilket är det som inte associerar till det urvalet man har gjort. Och det i sig kan vara en upptäckt och vara en aha-upplevelse som man gräver sig vidare i och hittar fler sanningar som man inte visste gömde sig i den datan man letade i. Så det är en viktig del. Och den andra delen så är det otroligt bra användargränssnitt. Så att vi ser bra användarupplevelse i ClickSense. Så användandet ökar, då ökar också nyttan av verktyget. Ja, stort tack för att du var med Eva. Det är alltid lika kul att prata med dig och jag hoppas att Tack vi får samma. snart, att vi ses snart. Det vore väldigt trevligt. Så att, ha det bra och så säger jag tillbaka till dig i studion.